Det fina var att vi, trots det viktiga ämnet, jobbade utan pekpinnar, dömande eller polariserande. Alla gick vi in med våra egna erfarenheter, våra bakgrunder och vår ärliga oro. Helena, museipedagog. Några av de unga deltagarna tog upp frågan om att fler människor verkligen skulle behöva få samma erfarenhet som de själva hade fått under de senaste dagarna. Det var då vi tillsammans bestämde oss för att nästa workshop skulle vara Ta med en vän. Jenny, museichef. Det jag bär med mig i hjärtat är gemenskapen och glädjen. De många skratten och lyckliga ungdomar som en sen fredagskväll klev ur bussen som tagit dem fram och tillbaka till vårt föremålsmagasin. Alla som ville hade sjungit något på sitt eget språk på hemvägen. Så enkelt och ändå så värdefullt. Minnen för livet. Anna, antikvarie.